Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av min podd 3 shot senare. Välkommen hit Gordon! Tack snälla, det är en ära att få vara här. Det har tagit lång tid innan vi gjorde det, men vi har... nu sitter vi här. Det är en ära att ha dig här. Jag kan säga att jag var väldigt nervös. Jag har varit väldigt nervös att vara med här. Men sen insåg jag att jag har inget att vara nervös över. För att, alltså jag kan sitta tyst här och det är ändå underhållande att lyssna på dig. Så det är, det är det. Här, jag tänker att vi har med oss Felicia som lite så stöd. Så det här, jag tror det här kommer gå jättebra. Ja. Du kan ju förvänta dig grillning. Mm. Ja, jag, jag, jag är lite nöjd över den här gri grillningen. Mm. Men det, det ska vi hoppa Barbecue. in i. Ja. Eh, jag kan säga att jag har förberett lite saker också. Så Nej! du kan förbereda dig Nej! på att bli lite grillad också. Lite marinerad, lite god marinad där. Och... Nej, jag har Felicia hjälpt dig med frågorna? Ja, Okej, okay, det är inte bra. Jag, jag, jag har gjort min research kan jag säga inför det. Okej okay, då, men eh, välkommen hit. Tack, Om du bara lite snabbt mm. skulle, alltså min mamma lyssnar ju på min podd. Mm. Shoutout Och då, till dig. Ja, uh, shoutout till mamma. Om du skulle beskriva för min mamma vem du är. Nej, men hon vet redan vem jag är. Okay. Vem jag har sett, sett, eller jag går bara ut Nej. Nej, jag ska, jag, jag, jag tänker vet. bara, om, så här, för någon som inte vet... Så Nej, jag, jag undrar in. själv vem jag är. Alltså det är jag, ibland, jag ställer mig den frågan varje dag. Jag tror inte jag har riktigt svar på den, den. frågan Du är youtuber. Ja, det är jag. Du är sociala medier. Ja. Och sen, så nu är du ju vad ska man säga, relevant i det Tack. nya tv-programmet. Ja, just det. Good luck, luck Ja, ah, det var ett äventyr. Hur känns det? Ja, ah, det det, jag tror jag har kommit ut därifrån som en starkare person. Vi ska prata mer om det sen. Mm. Så att, men det är väl lite det. Alltså mm. du är ju liksom en youtuber. Det är ju ditt främsta ja, jobb. min personlighet. En och är din det. personlighet? Ja, allt. Det. <laughs> men det ska bli kul också att sitta och snacka lite och lära känna dig bättre. Vi träffas mm. ett par gånger men nu kanske jag kan djupdyka. Precis. Och se. In i hjärnan och komma fram till. Ah, i alla fall, Välkommen hit, Tack, Joen. Rulla introt. Eh, får vi prata om ditt viktiga namn? Ja, det... Du, det känns så himla konstigt att kalla dig för Gordon. Ja, jag är vant mig med det nu. I början så var det lite så, här, men nu har jag hört det så många gånger. Så nu eh, är jag så van med att folk säger Gordon. Men, men... Jag, för, alltså, alla mina barn och barndomsvänner, de säger ju Robert. Ursäkta? <laughs> skojar, Hej då. <laughs> Oscar, med C. Ja, egentligen Karl-Oskar. Okej! Okay. Men vad säger Felicia? Daddy. Nej, nej. <laughs> nej Nej, hon är... eh, Vad säger du? Har jag du någon på. du alltså, säger Du typ, säger typ älskling. Ja. Okej, så ni använder inte Oscar så ofta? Nej, men det händer. Ja. Om det är allvarligt. Liksom, om så här, och då är det Oscar. Nu har jag missat någonting med disken eller någonting och då och är det Oscar. Ja. Kom hit. Det är bra. Sitt. Oh. Som en, som en tusdjur, ungefär. Ja. <laughs> Nej, men jag, vi kommer kalla dig för Gordon, helt ja, enkelt. Ja, ni får kalla mig Det får så här, bli så. Som helst. Du Har du smeknamn? Alltså, Mattias kallar mig för Beb. Beb? Och då säger jag Beb tillbaka. Men ah. det är ganska smidigt. För att Mattias är ganska långt för det första. Mm. Och matte, Alltså att kalla någon för det, mm. det är liksom hans Youtube-namn. Mm -hmm. Och då blir Det som med dig, alltså med Gordon. Om ah. du skulle säga Gordon till dig, det funkar ah. inte. Och sen så ja, och då blir det bara beb. Ja. Och, beb. Och så kan han säga Mois. Ja. För att Moa låter så formellt. Ja, ja men det ligger något i det där. Ja, men det, det är jättebra. Ja. Men hur som helst så har ju du varit iväg och filmat ett tv-program som heter uh, Good Luck Guys. De har ju kört en säsong av det här innan och då hade vi ju Lisa Borg och Henrik här och då pratade vi lite om det då och att det var så såhär, ni får ju ingen mat. Nej, alltså ja. man var inte sig själv när man var där. Nej. Det var en liten kopp som om dagen typ. Alltså... Och nu har ni, de släppt en ny säsong. Den, kom ut, den är ju ute nu. Jag vet inte när sista eh, avsnittet släpps. Nej, så vi kommer inte kunna det. avslöja vinnare om inte du känner att du vill. Moa du sitta nu hela tiden innan vi börjar podden och försökt få ut vem som vann. Så... Det, som inte jag, vet. Vet, jag tror inte jag får så jag, jag, jag vill jättegärna säga men jag tror inte jag får. Jag tror inte avslöja. du får. Nej. Alltså, jag vet inte om du har läst kontraktet. Eh... Jo men det, oh, du har det. Ja, ja, det är bra. Men så jag tror inte jag får säga tyvärr. Eller? Good luck guys är i alla fall en reality show där mm. de skickar ut lite influencers, kreatörer till en öde ö. Alltså det är typ som Robinson. Mm. Men influencers. Ja, ja exakt. Vem, så det... okay, vem, de som är med, ja. vem har du mest kontakt med idag Oj. av de andra lagen? Bra fråga. Alltså för man klickar liksom alla när man bor så här tätt in på varandra. Oh, det, är så det blir som en liten bubbla om man är där. Så det är typ, eh, Vem gillar men, du mest? Alltså det är... Jag, alla lika mycket. För jag har aldrig så här. Typ, oh. det, är aldrig, men det är på riktigt det är aldrig någon som jag gillar mest. Utan det är så här, det, Alla är du? fina på sitt sätt. Vem gillar du minst då? Minst? Ja, jo men det är... Nej jag, ska, jag tror jag jag skulle säga Ja. <laughs> nej alltså det är inget, alltså det är, Bråkade eh. inte du och din bror? Det känns som att ni skulle bara, nej men nu. Ja men, ja, men vi gick ju varandra på nerverna lite, men det gör vi alltid liksom. Så det, men Vi är brothers liksom, vi älskar varandra ändå. Det gick bra. Ja. Okej, okay, bara... berätta. Ta mig igenom. Du fick frågan om programmet. Mm. Tänkte du direkt jag kör? Nej, alltså jag var jättenervös och rädd. och allting. Alltså för jag, jag vet ju inte ens hur man sätter upp ett tält liksom på riktigt. Alltså det är inte min kopp att vara ute så här i djungeln. Stockholmare. Ja, ja lite så faktiskt. Mm. Fast jag är inte från Stockholm heller. Så jag tror jag bara är lite är udda. Alltså jag är lite annorlunda. Jag är var inte är från? Eh, Nyköping, Sundsvall. Eh, Ja sen Timmerum ligger ju i typ Sundsvall och sen Då Nyköping. Då ska du, du typ... veta om att sätta Ja det är det som är konstigt. Så det är det. Ja. Mm. Jag har ju till och med på mig. Jag får nog inte pilla på mig. Jag... Eller fick jag röra micken? Nej. Nej. Jag försöker undvika det. Och sen. Jag reppar ju till och med. Och ni har på dig? Norrland på den här. Oj, oj, oj! Sundsvall Sun gills som Norrland. Ja, det är typ Okej, okay. ja, Vi godkänner det. Men hur som helst, du, du tackade ja till slut. Ja, till slut så blev det så. Jag tänkte att här, det här kommer att vara ett minne för livet. Alltså, så här, det är ett nytt motto jag har i livet, att göra saker jag kommer så här, kunna tänka tillbaka på. För annars så här, vissa dagar De minns man inte någonting ifrån alls. Jag tänkte det här är något jag kommer kunna berätta för mina barnbarn. Okej, så du tackade jag Hur mycket får du betalt? Nej, det kan man inte säga. Anyways, moving on. Då åkte du dit. Ja. Du, för er som inte vet då, du har ju en bror som heter Viktor. Mm. Och man åker som par, som man är lag. Mm. Och ni åkte ju ihop. Och när ni kom dit då? Slängdes ni in i programmet direkt eller? Nej, för Viktor, det var han som svarade på mejlet Så jag, jag var ju lite ovetande om det här också. Och han trodde att åkte vi dit tidigare, innan du började skulle vi få komma hem tidigare. Så han sa, vi kommer i så tidigt som möjligt. Så vi innan programmet började, då var vi där i en vecka innan mm. och levde på ris i någon liten hydda där. som man var helt slut när det drog igång. Viktor var ju magsjuk när programmet började och allt. Och så oh, det var... herregud. Ja, så det var Men när typiskt. ni bodde, för ni kom dit så fick ni bo på ett vanligt hotell? Ja, ja. Alltså det jag... var ju inte att ni fick äta så lite ris. Ja men det var lite off season tror jag på det här hotellet. Så det var inte bara <laughs> ris innan också. <laughs> var... Nej! Så ja. Ja, det vart mycket ris. Åh herregud. Du kan inte äta ris längre alltså? Nej, vi har inte ätit så mycket ris eh, alls faktiskt sen vi kom hem. Med. Sushi har jag ätit, det är gott. Gillar du sushi? Mm, jag älskar det. Mm. Du är lite skeptisk ja. Hata sushi. Det är så? Känns som kallsup i Ja, hata är ett starkt ord men... Eh... Det var därför jag använde det. Ja, jag förstår. I alla fall. Eh, programmet rör igång. Mm. Vad var den tuffaste utmaningen? Alltså det var hungern och eh, bara... För jag är lite introvert människa. Alltså så här, jag laddar batterierna när jag är själv. Eh, alltså ensam, i min ensamhet. Då laddar jag batterier. Och nu var man liksom hela tiden, det var ju folk överallt och så. här så... Och jag ville ju heller inte bara gå undan och lägga mig. så då, jag tror, Det var lite annorlunda situation för mig liksom att slängas in i. Och, ja. Hur gick det då? Ja, Det gick bra. Det är alltså, sköna människor liksom, så det var kul. Det var... Bråkade du med någon? Nej. Det... Men jag gör... Kom igen! Men jag... Någon måste ju bli så här, Men gud, vad gör de? Nej. Åh oh, herregud. Det var... du... Men... Men jag är ofta... alltså jag är bara... Det är som att det är så här... Typ tomt i mitt huvud ibland. Det står bara still. Och så är jag min egen värld. Liksom. Jag bara... så gick jag ner på stranden och kollar på utsikten. Alltså, jag är lite oh, så här... försöker bara hålla harmonin. Liksom. Var var det ni filmade någonstans? I Thailand. Thailand? Ja. Oj, det är långflygresa. lång flygresa. Ja, det var det. Usch. Och nej, det var apor där, det var häftigt. Jag på att säga, ja. va? Fast ni var ju i vilda naturen. Ja. Vad var ja. ni för mat? Väldigt vilt. Eh, nej, det var bara ris, typ. Och kokosnötter hittade jag, och lite frukter bananer och sånt där. Så det var... alltså, ni fick <laughs> alltså, jag har tänkt på jag det, här. jag och Felicia pratade om det, att du och Beb Ja. Ni skulle vara perfekta paret att vara med där. Alltså, det hade varit så kul att se. Ja. Alltså vi pratade, alltså, det är så roligt att säga för att vi pratade ju om eh, exakt det här när vi var och gjorde, vi gjorde, jag gjorde en Amazon Starfront. Ja. För er som inte vet, men den finns nu i alla fall. Så jättebra. Och då så sa ju några där bara, men gud ni, vi hade verkligen, men alltså, jag kan säga så här, Mattias blir en annan människa när han inte får äta. Ja, du har sagt det. Och jag är rädd. Ja. För att Aj, världen ska få ta del av ja. det. Alltså han kan bli galen. Det är svårt att tro. Men eh, det gör gömmer sig. Oj, oj oj Då är det inte Beb längre. Nej, då är, då är det Moa Lindgren. <laughs> nu. Ehm, så när, det, när, när jag märker att han blir lite grumpy för att han inte fått äta, då brukar jag trycka in något slags socker i hans mun. Jaha, du har typ så här Dextrosol redo? Ja, men eller, typ, eller godis. Vad som helst. Ja. Jag gick in och köpte en bulle på Ica. Och bara, “Tur, att! Så Han bara “nej, jag vill inte.” Jag bara “jo.” Och sen han bara “alltså, det är typ en ganska bra dag egentligen.” Jag bara “oh my god, <laughs> Men det är bra att du kommer på en lösning. Alltså, ja, det är min strategi. Men ja. det kommer inte gå när vi är i djungeln, där det inte finns någon Ica. Nej. Men tänk alltså, han kommer ju... Alltså, ja, han kommer... Jag är göra. rädd. Chaos där. Fast det är att jag, kan bli... jag tror att han kommer gå runt och vara sur på alla. Men det är jag som och kommer ta ut, ut day, det. Liksom. Ja, men Sen kommer ah. jag vara den som säger till. Ah. Sen har jag en tendens att eh, vara väldigt positiv. Ah. Och det tror jag också kan störa. Mm. Alltså att Jag blir för... Jag bara äsch, men gud vi fick rys i alla fall. <laughs> wow, ja, typ jag. Är det någon som kollar på det här som ansvarar för sig, vilka som ska vara med oss, deltagare och så? deltagare. Ta med honom att det hade varit kul. Mm. Så jag funderar på, alltså jag det här är lite sjukt, men jag kan typ inte dricka energidryck för jag blir så dålig i magen. Men jag tänker men, om jag ska göra ett undantag. Nu blir jag idag, jättenervös. Jag kan inte komma hit gäster och sen så förstör jag deras mage. Men det är så konstigt, för jag borde ju kunna. Alla dricker ju energidryck. Smaktest. Liksom. Jag vill veta om du tycker... Säg ärligt nu vad du tycker. Det var jättegott. Jag fast jag precis borstat händerna så var det gott ändå. Har du vaknade ni nyss? Mm, nej, men jag ville bara lukta fräscht i munnen när jag kom hit och skulle podda. Och... Jag fattar. Men så vet jag... du vad? Eh, Nog om god luck guys. För du kommer ändå se vem som vinner och det är den jag bryr med om. Så. Bra. Alltså, Rumba! Alltså jag dör. Okej, okay. alltså jag ska ta reda på vem som vinner. På oavsett, ett eller annat sätt. På ett eller annat sätt. Ja. Oavsett vad som händer så kommer jag. Du kan jag försöka. Men, jag vet ju att du har ju flyttat. Just det. Hur går det? Ja, det går bra. Det är mycket renovering och fix och så. Men eh, jag håller på att slipa golvet och så skulle jag lägga på någon färg och sen går det inte som man vill och så blir man tokig och sen har man massa jobb att göra. Så det är, det är, nästa gång ska jag flytta in i ett ställe som bara är färdigt. Liksom, så här. Mm. För nu var det ändå lite att fixa och dona med. Och... Ni har slipat golvet, mm. har jag sett. Blir ja. det bra då? Ja, vet du fan. jag Det fan. Det varit väldigt halt igår. Det är det värsta vurpan jag gjort i hela mitt liv. Felicia såg det här. Alltså Jag, flö, jag landade, jag kan knappt gå. Det alltså är därför jag haltar lite med knät nu. Jag skulle springa in i köket och pussa för Jag vet inte varför. Jag, ibland får jag bara infall. Och då snubblade jag och landade på golvet. Nej men alltså, vad kan vi prata om? När du slog ditt ansikte. Just det! <laughs> Vet du, efter det hade, jag var jättenöjd, jag är lite hypokondrisk också. Jag började ringa runt och kolla för jag hade ont i flera veckor i huvudet <laughs> efter det där. Alltså jag hade värsta bulan i huvudet. Alltså, alltså, får jag berätta det här? Ja, det här är typ det... Det, alltså, ni, för, ni kommer aldrig kunna förstå vad det var jag och Mattias fick se. Vi hade precis spelat in en Youtube-video till din Youtube-kanal Det var en Vem kunde gå flest steg på mm. en dag? Och Det var i slutet av dagen, vi alla var trötta, vi hade ätit middag och vi var så här: okej okay, nu ska vi gå skilda vägar, det här blir skitbra. Men man var ju ändå trött, alltså man hade, vi hade ju filmat typ halva dagen. Och så ska vi liksom säga hej då och vi säger hej då. Och jag, alltså nu ska jag försöka förklara för er som lyssnar, men ni som tittar ni kommer kunna se det här. Alltså, jag vet inte hur du gjorde det här, men jag, jag ser verkligen framför mig hur det är en lyktstolpe bakom dig. Och du ska säga hej då och medan du gör det så ska du liksom göra så här. Det var för att jag skulle vända mig igår. Jag var så trött, det var sent då skulle jag och jag skulle hem. Du skulle liksom vända dig på ett så dramatiskt sätt. Alltså det var verkligen såhär... Alltså och hej då. Ja. Och bara rakt in i liksom... Och jag kom till Mattias tog. Alltså, ja, vi för tänkte bara, men han dog ju. jag höll mig vaken för att jag inte skulle För man skulle typ inte sova om man hade fått hjärnskakning. Så jag Va? låg ju vaken i flera timmar efter Nej, det där. Men gud! Och då... Oh my god! Nej alltså jag, jag höll på dövgar. Alltså Jag hade skrattat så mycket. Och det där det kunde ha varit Mattias. Alltså, ja, så. Ja, berättat berättade han... Jag är det mycket sånt. Ja. Ja. Och Jag bara, så här, jag bara tänkte, bara, nej men alltså det där var det sjukaste bara, men jag varit med om. Alltså det var verkligen, och man hörde ljudet bara. Men hur gick det med det där? Nej, jag var lite i i några veckor och så, sen gick det över. Det Va? Var det en hjärnskakning? Nej, jag tror, jag vet inte. Jag kollade aldrig upp det. <laughs> men du tog ju i så himla mycket när du bara... Pong! Ja, sen var jag tvungen att spela cool och säga hej då till Jag kunde inte börja krypa därifrån så jag är tvungen att... Sen började jag luta mig på polis, vägen <laughs> oh, hem på resten. Nej. Oh, det där är faktiskt helt sjukt. Ja. Jag hoppas jag får se någonting sånt i Goodluck Guys. Ja, jag, jag, jag kommer inte ihåg så mycket därifrån. Man var som i en dimma för man var det konstant var hungrig. En... Alltså, jag minns typ inte ens att jag var där knappt. Oj. Så det, det är kul att se nu när de släpper avsnitten. För man var så hungrig. Man får och man så se borta. en annan sida liksom. Ja, faktiskt. Just det, ja, det var bara helt sjukt. Men då är jag i alla fall flyttat. Mm, så det kul. Till mycket det stämmer. större. Ah. Känns det bra? Ja, ah, skönt. Och mm. det är mysigt. Trivs du bra? Ja. Det Men nice. ni har hunnit slipa golv. Ni kanske ska... Jag hörde att skulle riva ner en vägg. Mm. Vi avvaktar nog lite med det här, känner mm. just nu. Vi avvaktar Nej. med väggen. Det räcker med golvslipet där. räcker med golvslip. Ah. Och nu måste jag fråga en seriös fråga. Mm. Jag vet inte om vi kan lägga in det här. Du har ett par tapeter i köket. Ah. Ja. Vad tycker du om dem? Jag vet inte om du var seriös eller inte. <laughs> Alltså, då, då är du på Felicias lag, hon vill ju ha bort dem där. Men är, är du seriös? Att jag gillar dem? Ja. Ja men de är lite härliga. är de, de Lite såhär färgglada. Mm. Just det. Det blev liksom en annan, jag fick en annan syn på det här nu mm. för jag trodde verkligen att du skämtade. Ja, nej det gjorde jag inte, jag skämtar aldrig. Alltså, <laughs> de är ju, alltså jag kan säga så här. Det är typ vinglas. Det är inte modernt. Nej. nej. men... Eh... Men tycker du att de är fina så tycker jag att du ska ha kvar dem. Ja. Vad är det som tilltalar? Vinet tror jag. Det är liksom, det är liksom en tapet ja. med ritade vinglas ja. över hela. Ja. Alltså det är väldigt klottrigt. Mm. Men du tyckte att den passade där? Ja. Det är, jag, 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 jag vet det är inte. lite hipsterstil kanske. Ja men jag är nog lite hipster av mig. Du är ju mig. typ en hipster. Ja. Alltså din Ech. bror är ju verkligen en hipster. Ja. Han känns ju verkligen som en sån. Så. Kan jag ja. säga vart ni bodde innan? Ja, ja. Du, du bodde ändå på var det, vart jag Malm. bor och nu och överallt och Aha. ingenstans. Det är bara... men du bodde ju på Södermalm. Ja. Och bara, din bror kom där med hunden och värsta kappan och mössa <laughs> Och han frågade vad ni hade på er. Jag bara, vad va, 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 var det för fråga? <laughs> vad har du på dig? Ja, <laughs> du roastat viktar nu? Om oh, jag kollar på det här eller lyssnar på det här. Det kommer han kanske inte göra, men. Ja, ja. Om ja. han frågar ja. vad nu, ni nu, har på er. Igång. Då undrar jag, vad har du på dig? Det vill jag säga. Ja. Men jag älskar. Folk får får klä sig precis hur de vill. Mm, Men det. han lät lite nedlåten. Och vill man, man ha det. vinglas på tapeten då? Men då kan, nej man kanske inte får det. Det kanske, det, är sant, det kanske inte är så fint. Alltså, jag vet inte hur det bodde innan. Nej. Men jag har tagit bort dem. Mm. Det är bara... Ja, men det är min, bra tips. Jag, min, jag, jag, jag tar till mig all feedback jag kan få. Ah, liksom det, Okej, okay, det. men kul eh, cool, ju. Mm. Jag är, jag är rädd, på för jag väntar på den här grillningen. Ja, den kommer. Va, va, jag vet inte vad det, är du har tagit, eller hur, vad det är som ska grillas. Jag vet allt. Det är allt jag vet. Citatmaskinen, Moa. Alltså, jag kan säga så här. Jag är skittaggad på att se en lägenhet och jag förväntar mig en inflyttningsfest. Ja, det ska vi lösa. Kan det... ni ha den efter 19 januari? Mm. Det ska vi se till att fixa. För då får jag dricka. Ah. Igen. Men just jag glömde att säga det. Vi dricker inte de här avsnitten längre för att jag går på aknemedicin. Bara så att ni ja, Jag tror jag har tagit är precis den samma. För då fick jag inte ah, jag dricka. Ja, ta Eller ah. istruettarin. Ja, ah, exakt. Så då fick jag inte heller dricka. Hur många tabletter tog du då? Jag vet inte för jag slutade lite och sen tog jag igen. Och så här, ja, det var nog inte optimalt men... Eh... Men då funkar det väl typ inte? Ja fast det gjorde det typ ändå. Jaha, ofta. Så de, de är bra. Men hur länge tog du? Eh, det var så en, länge sedan. Då en jag... dos. Va? En dos? Ja jag tror jag tog halva första dosen och sen började jag igen. För att så här, eh, du kommer det är såhär så medicin många... liksom. Ja mm. exakt. Men du kommer inte då många tabletter du tog bara. Nej. Kommer för inte. jag ska ju dubbla min dos nu. Två tabletter om dagen. Ja. I'm scared. Det kommer gå bra. Ja jag vill bara bli klar. Kliar det för dig också? Men ja man blir ja. allting. Och jag gjorde ju det värsta man kan göra. Gissa vad jag gjorde igår? Bara att lasra mig. <laughs> Får man vara i men, var det det att, man... att man skjuter alltså man skjuter jätteljusa... Jag har jätteljus. <laughs> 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 nej men Man skjuter alltså, något ljus ja. på benen eh, som gör att håret slutar växa. Så för jag orkar inte raka mina ben Oj, så då lasrar jag mig. Och så kan man blåsa typ sig sex gånger och sen så försvinner det för evigt. Tycker du jag har mycket hår på benen? Eller är det så normalt eller lite? Normalt eller? Ja. skulle jag säga. Ja. Äh, men, men, men jag latrade mig och man får absolut inte skjuta, så man är ju som så man kan mm. ju få ärr och sånt. Så att det visste inte jag men då spammade folk mig på Snap på. bara det här får jag absolut inte göra, jag har ju ingen koll. Men det står inte i papprena Nej men, men det står nog jag... i finstiltecknet, för jag kommer ihåg att man får typ inte sola så mycket heller tror Man jag. får inte sola alls. Nej. Och jag tänkte boka en resa. Ja, det blir inget, då. det. Jag tänkte boka en resa till kanske Gran Canaria. Mm. För det är ju typ säsong. För jag orkar inte åka till Thailand. Men kan inte se det lite som ett experiment? Vad som händer om man trotsar de där instruktionerna i Jag vet i vad som händer. Du, vet. du kan få pigment R För uh -huh. din hud är så känslig. Uh -huh. Så du kan få massa brännskador. Oj. Ja. Uh -huh. Not a vibe. Inte för mig i alla fall. Så då var jag såhär, okej okay, men ska vi åka på skidsemester då? Mm. Men vi funderar på... Jo men kan inte åka på skidsemester tillsammans? Jo men hallå vad det vi pratat om det här? När vi är stuga ni... där i Vemdal. Det är bara att vi kör. När som helst. Ni, vad ska ni göra på nyår? Vad mer? Okej. Okay. För att vi funderar på att åka, och åka skidor. Ja, vi kör. Um, men vi, i Vemdalen, vart ligger det? Det är typ... Eh, eh, alltså, om du åker åt vänster i landet eh, och sen är det typ upp till Gävle och sen typ vänster in i landet. Okay, typ mot Norge nästan. Inte så långt? Nej, fem, sex timmar kanske härifrån. Okej, okay, men det är ändå rimligt. För att vi funderar på att åka jättehögt upp. Vi har mm. tänkt att åka till Hemmaven, ah. Men det är ju mer nice att åka närmare Stockholm i så fall. Ja, men, men hur, jag, alltså, det är... hur gör man då? Åker man till jävle först eller? Ja, och så svänger man av där sen är bara raka vägen in i landet liksom mot... Just det, och du Norge. har ju... Hur går det med bilen? Vadå? Har du kvar bilen? Ja, eller... Aa, brukar du köra den? <laughs> till du <t> Värmdalen? <laughs> ja, eller Tänk, vad tänkte du? <laughs> om man ska hyra bil. Fast jaha, ni jaha. jaha. Ha, har ni skidor nu innan eller brukar ni hyra? Nej... Oj, har jag eller hyr Nej jag har, jag har. Du, har. du vet inte om du har skidräd. Jag har en assistent som hjälper mig med sådana frågor. Förlåt, sorry. Inte. Ah, du har en dig där borta som du <laughs> måste ah, fråga varje ah, gång. Jag frågar ah, någonting det, bara för att exakt. svara på det. Är det någonting skidrelaterat då måste jag alltid kolla med. Ja just det. det är så, så du har? Det, ja. Mm. Ja. För jag brukar ju hyra. Jag borde bara köpa en bräda mm. men alltså, det, Du ska lära mig att åka bräda. Okej, okay, det här. Jag kan se den så här. För er som vet som åker bräda. Om du inte har åkt bräda. På, alltså sen nu när du var liten. Du kommer skada i dig. Men jag åker skateboard mycket. Så säger alla. Ja. Och sen så står de, de där. Det. det enda man behöver tänka på egentligen när man åker bra är att man inte ska ta emot sig med handledarna. Nej. För att de bryts jätteenkelt. Så mm. man måste ta emot sig med armbågarna alltid. Ja det gjorde alltid. jag igår när jag trillade i Då tog jag armbåge och knät först. Mm, bra. Helt sjukt. Jag är livrädd ja. om det ska hända. Men det hade nog varit bra video. Ja. Eh, kanske också den sista videon på kanalen. <laughs> det... Såhär, jag slutar med Youtube och så är det bara en bild i backen när du ligger där här. <laughs> Nej fy fan. Nej ja, men det är ju varit något. Ja, det är faktiskt. Vi kör. Mm. Det är nyår. Ja, ja. Jag måste bara kolla med min assistent. Hade vi några planer på nyår? Ja, vi, vi, vi måste, jag måste kolla med min assistent också. Mm, mm. Bra där. Han är hemma tyvärr nu. Mm. Men, ja. men okej, okay, på tal om Youtube. Ja. Du jobbar med Youtube. Yes. Du har gjort det ganska länge. Ja, sen 2017, februari. Oh, det visste du? Jajamän. Hade du pluggat in det? Jajamän. Tänkte den frågan kanske kommer på tal och då jag är jag med i matchen. Vad blir det, sex år? 17. Jag är inte bra på matte. Jag räknar Nej, fortfarande på fingrar. Det är, det är jag bra. Vet inte, 18, 19, 20, 1, 2, 3. Ja det blir ju sex år nu väl eller? Snart sju eller? Ska du fira? Ja. Ah. Vad blir det för då blir, Vad blir det? Det blir mycket. En fin <laughs> Men okej okay då. Okej, okay, men jag supportar det. Och jag supportar dig jag allt du gör. Kom ihåg det. Tro på dig själv. Var dig själv. Hur så. började du med Youtube då? Ja, det undrar jag också. Det var... För jag pluggade ju så här IT, media och design på Södertörn i tre år. Och då var det lite såhär redigering, eh, grejer och sånt. Eh, och så började jag kolla på såhär youtubers, typ eh, lite alla möjliga och så här. Ja, men i England, här i Sverige och så tänkte jag att ah, det där verkar kul, det vill jag vill pröva också. Så köpte jag en liten så här kamera, Sony RX100 Mark 3 tror jag. Och sen eh, drog jag till Amsterdam med två polare och så bara började jag filma det äventyret. Liksom. Och sen fortsatte jag på alla videos. Vad gjorde ni i Amsterdam? Det var jag sprang naken. Eller det var så här: video heter det, springer naken i Amsterdam. Men det, jag kan inte kolla, jag har kvar den videon. Alltså bara för att det är kul att det var den första videon. Det hände i, i, inte mycket. I gjorde den. du det? Alltså, Nej, alltså det var, jag hade kalsonger på mig och så var det så här lite halvt med. Alltså för, har du kvar dina första videos? liksom Alltså ja. Men det är, eller så här, jag har kvar de, mina första videos. Mm. Typ mina första 20 videos. Ja. Men sen har jag typ privatiserat de 30 emellan och sen liksom från ja. nya. Ja. Varför Då, privatiserade du dem? För att de var bara tråkiga. och mm cringe för att de var liksom från den tiden. Ja, men... för mina första videos, då är det ändå såhär, okay, för jag började min youtube kanal för att jag Just det, som när började ut... du? Jag åkte också utbytesstudent när jag var 16. Ah. Och då gjorde jag utbytesvideos. Nice. Också jätte-cringe och jättedålig kvalitet och ingen borde kolla på det där men jag vet att så här, det finns ändå någon som har kollat på dem. Ja. Och då är jag, så här, jag ska hem jag... och kolla sen. Oh, då ska jag gå in och göra dem prat direkt. <laughs> Nej, men Då är det ändå såhär, okej okay, men det är lite roligt. Att de finns där och att det, det var ju liksom grunden till varför jag startade ljudkanalen från första början. Ja. Så att ja, de ligger där. Men vad vad tänkte du? Att, Om du vadå? att du tog bort din första video? Nej, det finns kvar. Det ja, är, den finns kvar. Ja, det är alltid kvar. Det är bara, eh, nej, men jag låter det vara kvar. För det är lite kul också som en resa, och kolla tillbaka. för ibland är det kul att kolla tillbaka på gamla videos och bara få lite Åh oh, herregud. Nostalgi och... Uff. Jag kollar aldrig på mina gamla videos. <laughs> Vidrigt. Felicia jag älskar ju, min flickvän sitter och kollar på gamla videos. Åh bara... oh, herregud. För du tycker jag var så annorlunda. Det... Vadå var du annorlunda om ja, Min för röst är det? och allting. Jag körde mycket 10-fakta videos. Typ, så här. Ja, det var ju det jag tänkte komma på. För ja. du, du gjorde den videon först i Amsterdam. Mm. Eh, och sen så som jag fattade det, enligt min research så gjorde du 10 eh, fakta om Disney. Mm. Som blowade typ och typ... Fick väldigt mycket uppmärksamhet. Ja, för jag... jag eh, när jag pluggade så började jag på en praktikplats. Eh, och då samtidigt började jag lite med Youtube också. Eh, och sen erbjöd den här praktikplatsen mig ett jobb som typ sportjournalist och skriva om fotbollsmatcher och så här. Men då ville jag lägga så mycket fokus på Youtube så jag var lite så här, ah, jag måste hem och fundera lite och så här. Och sen kom jag hem och berättade för morsan och hon bara “Men vad har du gjort? Du måste ringa och ta det där jobbet”. Och ringa, men då var det typ, ja men då fick jag det inte för jag skulle kanske varit på bollen direkt liksom. Eh, så sen började jag jobba i, på ett så här LSS-boende för funktionshindrade. Så. Eh, och samtidigt då så körde jag på med Youtube också. Så jag jobbade på dagar, där och tvärtom och så här, dygnet runt bara laddade upp videos. Så höll jag koll på i min statistikapp och så här gamla videos. Eh, och då såg jag att en gammal 10 Disney-video helt plötsligt började rulla på. Det började spinna på. Så då testade jag göra en till sån, även fast det var ett tag efter. Liksom. Och, då gick den också, och så på den där spåret var att jag kom in på tio videos. Liksom. Så det var den storyn. Kort det var och ju jättemånga som skrev “oh my god, tio fakta med Disney-grejer i min barndom”. Men det var ganska länge sedan du gjorde de viserna. Mm. Ja, det var länge sedan. Jag tänker att jag ska börja göra lite fler sådana nu. Jag har gjort någon rätt nyligen. Ja. Med får dra igång det där igen. Verkligen! Jag tycker du borde börja med Storytimes. Storytimes. Mm. Från ditt egna liv. Kan inte du testa stand stand-up? Det hade varit kul. Skojar kan du, kan... du med mig? Jag hade aldrig kunnat göra standup. Det enda jag hade gjort är att stått och garvat åt mig själv för att mina skämt är så roliga. Kan du inte dra något, typ ditt bästa go-to-skämt nu här så jag får ja är inget skämt. Alltså, hela mitt liv är det. Alltså, jag tror det räcker där. Och grejen är att jag brukar gå på ganska mycket stand-up ja. alltså Jag tycker det är jättekul. Norra Brun Och min favoritkomiker är Jonatan Unge. Mm, Love ja. Him. Ja. Och så Jag tycker att det är skitkul med stand-up, Men när jag är där då kollar jag bara jag bara jag skulle aldrig kunna göra det där. Jag måste vara så nervös. Alltså, jag är ju jättesen van ja. för att jag är teaterapa och ja. vi har stått mycket på scen. Alltså mm. Ända sedan jag var liten. Så det är inga problem. Jag känner mig väldigt trygg. Ja. Eh, sällan jag blir liksom så såhär, jag kommer säga fel. Alltså Det finns liksom inte i min värld. Så när jag säger fel, obviously det kommer hända. Och då gör jag så här. Så att det, det känner, jag, jag känner mig väldigt trygg. Mm. Men jag, för det första med standup, du har ju ett manus. Men du ska ju försöka få det att låta som att det är helt naturligt. Oj ursäkta bara... det var bara Det kommer nu lite i magen. <laughs> typ såhär bara, igår när jag var på stan så gick jag bredvid den här tjejen. Alltså mm. Man ska ju få det att låta så. Mm. Och jag tänker bara, det är så inövat och bara, nej jag tycker det är roligt att gå på stand-up. Men alltså att göra det själv. Och det är så mycket tid bakom det. Men mm. ja. livepodd däremot. Det är För du som G. lyssnar. Hörrni, jag kan säga så såhär. Alltså, om inte ni har bokat era biljetter, vi har faktiskt inte bokat en sån stor lokal. Men ni måste vara snabba om ni vill ha biljetter. Första december. Alltså, det Allt eller inget. Skynda er! Alltså seriöst, ni kommer behöva. Om ni vill ha då kommer ni behöva sitta och vänta för att vi har inte bokat en stor lokal. PGA, jag blir så rädd. <laughs> Men det kommer bli jättebra och jag kommer sjunga och dansa och det kommer bli perfekt. fast, vet. Jag är taggad. Mm, ja, ni får komma. Får det? Ja, ni kan sitta längst fram yes. med Mattias. Oh. Beb. Ah! Ja, och det är ju lite ett hemligt nummer med Mattias som kommer komma. Men jag ska inte säga för mycket. Ah, blå, beb. Nu kommer Paula Fritiof brukar kalla mig. Plepp ah. plepp, nästan plep. samma. Ah. Plepp. Hon är aldrig sagt vad det betyder, men det betyder någonting. Vad är det för ord? Ja. Plepp plep. nah, Nej men ah, Ja, det är därför. Oh okay. my god! Felicia, din lilla rövrumpa. Jag dör! Det är dock jätteroligt. Ja. Jag supportar det. Ja, ja. Men det... du visste inte om vad det Nej, men det var den lotten man fick i livet och <laughs> nu är det bara att acceptera. så är, så är fallet. <skratt> <skratt> ofta du brukar säga det. Brukar du säga det till honom när han är alltid i public? <laughs> nej, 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 okej. Okay. Och eh, när var det du började jobba med Youtube då på heltid? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag jobbade på det rätt länge fortfarande på det där lss samtidigt som jag höll på med Youtube. Det var nog i något år samtidigt som jag körde också Youtube fulltid och laddade upp varje vecka. Eh, jag minns faktiskt inte. Det vart nog. Men. Eh... Vilken är den roligaste videon du har gjort? Oj. Bra fråga. Jag vet vilken är den jobbigaste är. <gåll> det är hundra varv i samma drive-through på McDonalds. Alltså den, den, alltså den tog sån tid och det var så... Alltså det, det är bland det värsta jag gjort. Alltså jag väl helt slut efter den. Men det var ju värst visningarna. Har du kollat? Jag vet allt. <laughs> det är allt jag vet. Men eh, vadå, du gjorde det på riktigt? Det var, alltså, från tidig morgon till... Alltså jag kommer alltså, kom inte ens ihåg vad klockan var. Det var, för jag, jag tänkte ju inte på att det kommer ju komma fler folk där. Så jag trodde jag skulle bara åka runt liksom snabbt för varje var. Men oh. det är ju andra som är där och handlar också. Nice. Det tog jag inte med i beräkningen. Hur lång tid tog det? Jag kommer inte ihåg när vi slutade men det var, alltså, det var sent. Det var alltså, jätte, alltså... Vad beställde du varje gång? Ja, men jag tog ju typ såhär en vatten, en morot, alltså sådär... En eh... cheese? Ja. Oh my god. Var du själv då? Nej, ja, vi körde lite... Jag tror att det var... Undrar om det var första gången. För min mormor, som hon var med på kanalen då, oh. hon hoppade in och det var då hon fick upp sitt intresse för Chili Cheese, det var i den videon tror jag. För oh mig. my god. Så. Jag dör. Ja. Det... Okej, okay, men roligaste videon då? Jag vet Den med er såklart. Ja, jag tänkte. Varför tänker han på den här frågan? Det finns ett svar. Den var jätterolig och mysig faktiskt. Mm. Hur känner du med det faktum att jag och Felicia vann? Jag har ju sett så mycket kommentarer i den där videon. Att många på, påpekar att ni tog till fusk. Va? Det finns ingen fusk. Så Hur vi, kan jag man tänker fuska? att vi skulle nästan behöva en revansch på det där. Hur kan man fuska? På något sätt tror jag ni lyckas med det där. Jag har hört ryktas om vad du är kapabel till. Jag älskar att fuska. Det är en liten ick med mig. Det här, det här. Det här jag, tror har du jag... några X och red flags och så. Här. Alltså jag kan se, jag har så mycket red flags och jag har så mycket X. Vilka alltså... har du med mig? På dig? Ah. Alltså, jag vet inte om du är så klumpig som det framstår men det kan ju absolut vara en red flag. För det kan ju betyda att du bara kan liksom poff. Alltså, Försvinna? Nej, men alltså bara såhär, ah. Tänk om du bara, ah, Aha, bara råkar Det Att jag, jag hade dött när jag gick Ja stolpen. men typ. Och bara så helt random. Det tänker jag på ganska ofta med Mattias. Såhär, men gud kan han vara försiktig när han gör saker? Man vet ju alla vad som kan hända. Det är ändå fint att du går runt och är orolig och bryr dig. Alltså, det... Ja ah, men man måste ju vara det. Alltså han går ju, uh, ja det, det, det är på ett sätt. Men okej okay, med dig, ja ah, att du är youtuber då. Det är ju en ganska stor red flag. Är red flag? Mm. Vadå då? Eller vad är det som är red flag med det? Nej men bara att, du, du, att man är influencer. Det är ju mm. red flag. Är, är blond ditt naturliga hår? Ja. Mm. Red flag. På man blir det kritvitt. Är det red flag det också? <laughs> <laughs> Nej jag skojar. Jag tror inte du har så mycket red flags Har du, hur, har du, andra flags? Har du sagt, hur träffades du Felicia? Eh, på Tinder. Red flag. Är det red flag? Ja, fast ja. det var ju bra att ni träffades. Så jag borde inte ha träffat henne från första början. Du borde ha, ha träffat henne men du borde inte ha träffat henne på Tinder. Mm -hmm. Fattar du jag menar? Nej. Jag har ingen aning vem hon var liksom. Alltså, det kanske var en flag <laughs> Nej men det var ju bra att ni träffades. Men ni skulle inte ha träffats på Tinder. Nej. För det känns, fast jag vet inte, det kanske är det nu säng. Bado. Vad är det? Har du aldrig varit Bado? Bado? Nej. Det är också en sån här dating. Jag hatar sånt där. Jag klarar inte av det. Får panik. Men du skulle säga, jag avbröt dig förlåt. Du skulle säga några icks och red packs du hade innan. Ja, alltså. Ja, nu glömde jag bort vad min ick var. Så många hade jag. Jag. Ingen. Jag är din ick. Vad har jag för ick? Nej, jag är perfekt. Anyways. Men har ni mycket red flags på varandra höll jag på att säga. Hur mm. länge har ni varit tillsammans? Oj. Eh, nu blir det över Typ ett och ett halvt år någonting. Grattis. Tack. Känns Som det fan. bra? Ja det, det känns bra faktiskt. det. Har, Vart är det, ringen? Jag undrar hur länge hon har stått ut, eller hon har stå, stått ut med mig så länge. Mm. Nu sätter jag mig på pottan lite. Där, jag kan knappt prata längre. Du tog upp den där om ringen. Hon sitter här bredvid mig. Liksom, hon har varit på mycket. Om det där är ring hit och ring dit. Eh... Jag tänker att eh, om du känner att du ska skynda ja, du på dig. Du tycker det är rätt nu. Att skynda... göra det i podden här, nu och här och nu. I don't know. Om du har en så. Det, det det. Vet du ens vad hon vill ha för ring? Ja hon sa faktiskt igår senast. Hon okay. är på mig väldigt mycket om det okay, okay. Hon sa att hon bryr sig inte om ringen är från Wish, om den är från en sån liten godisautomat. Hon vill bara ha den där ringen. Alltså hon bryr sig bara om att vi ska vara alltså, förlovade. Liksom. Det var fint sagt. Ja. Det är ju obviously inte sanningen. Men är det, det hoppas jag att du förstår. Aha, alltså, oh, du måste okay. kunna, när du pratar med en tjej, oh. oavsett om det är din flickvän eller inte, oh. man måste alltid läsa mellan raderna. Okay. Och vad skulle jag läsa där då? Att... att hon vill ha typ den dyraste ringen som finns. Hon har sett ditt bank säkert. Hon vet vad du drar in i månaden. Nej. Det... det är inte som att influencers får dåligt betalt. Du vet att ringen ska kosta egentligen enligt bok. Så ska den kosta, oj förlåt jag smaskar. Här. Så ska den kosta tre gånger din lön. Ja. Alltså tre månader. Tre... Tre månadslöner ska ringen kosta. Okej. Vänta, ja, tre månadslöner ska ringen kosta. Men det behöver man ju absolut inte följa. Alltså det, det, det är bara enligt bok. Mm. Alltså, så du har det du upp det här nu när hon ja. sitter där. Men jag tänker så här, I USA så är ja. man ju väldigt traditionell. Mm. Det är man ju som inte är i Sverige på samma sätt. Men jag tror att det var någon som sa det till mig när jag bodde i USA. Att så här, Den ska kosta så här mycket. Oj. Så att... Eh, om para finns. Vill hon ha en guld eller silvrig? Nej alltså hon, jag, tror, hon, jag, tror, nej, men jag tror på riktigt, hon är nöjd med om hon får den från Wish. Vilken färg? Wish. Silver. silver. Okej, okay, ja, okay. jag ska läsa mellan raderna. Mm, silver. Hörde jag där. Mm. Yes. silver. Jag vill också ha silver. Så det är bra. bra ja. för, men vill ni ha ett bröllop då? Ja, det, det hade varit jättemysigt. Vi var på bröllop nu, två bröllop nu i somras. Ett i Albanien och ett i Sverige. Oh my god, var det är kul? Ja. Jag älskar att gå på bröllop. Jag, ja, att gå jag på tror det var de mina första. Eh. Så nu blir det big wedding. Yes. Vill lyfter gifta i Sverige? Det, ja, jag kan gifta mig lite överallt, tror jag. Jag och Mattias kan komma och heja på er. Ja. När ska ni förlova er eller gifta er? Alltså? Ja, det är ju... Alltså, vi har ju inte varit tillsammans så länge. Aldrig varit tillsammans med någon, så jag måste fira så här varje månad. För att det är så här, oh shit jag klarade den till månad. Holy, alltså wow, amazing. Love that for us. Ja, det... Nu, nu sätter jag dig på potten lite här. Åh oh, nej. Ja, jag börjar redan nu. Jag hörde att du gillar att bli uppvaktad och så här. Mm. Och du, du sa ju till Mattias där på din födelsedag. Då vill du bli uppvaktad. Mm. Så du sjunger om det. Mm. Jag kan säga så här. Eh, jag älskar min födelsedag. Det är den bästa dagen i hela mitt liv. Men det här året så. Alltså jag var så slut i kropp och hjärna. Så att jag var så här. Jag orkar inte planera min födelsedagsfest. Alltså det går inte. Och Mattias hade precis flyttat in hos mig. Och jag hade mina föräldrar på plats för vi skulle bygga en säng. Och det var så mycket grejer. Och sen var jag ändå såhär, okej okay, men ah, vi får se om det blir något. Alltså vi får se om det blir något firande. Jag kommer typ knappt ihåg vad vi gjorde. Jag vet bara att Mattias, alltså på natten så fick jag mitt paket. Och jag tror aldrig jag har skrattat så mycket i hela mitt liv. Vadå vad, vad eh, Alltså nu kan vi ju skratta åt det här och skämta om det. Men alltså jag höll på att dö. Det var ett halsband. Jag älskar ju smycken. Alltså älskar smycken. Det är, ja. jag tycker, alltså, du kan köpa Hade han inte läst mellan raderna? Eller? Nej. Nej. Jag kan säga så här. Du kan köpa vilka smycken som helst till mig. Ja. Så länge de är silver. Och de är liksom trendiga. Mm. Så, ser relativt fina ut. Okay. Jag vill inte ha värsta bang. så Och han har köpt halsband. Och det här kan ha varit det fulaste halsbandet jag sett i hela mitt liv. Men vadå hur såg det ut? Hur kan det var så fult? Nej Men det var ett hjärta. Ja. Med ett oändlighetstecken i. Du, men det är väl gulligt? Killar. Ja, jag höll på att skratta ihjäl mig. Jag hade gärna tagit emot ett sånt av Beb. Och, uh, alltså, nej, det... alltså, jag tyckte så synd om man för han var så himla nöjd. Och så började jag skratta och så blev jag jätteledsen. Han bara vad Jag tyckte inte om det Jag kommer aldrig våga köpa en present till dig igen. Och jag bara... Oh my god. Alltså det blev bara kaos. Vi var uh. såhär... Oh my god. Vad är det som händer? Men vi lånade tillbaka det. Mm. Och så, han ni igen halsbandet? Ja, och så fick jag ett jättefint. <laughs> du skulle bara låtsas så blir vi jätteglada. Men jag kan inte låtsas, det är det, jag är för ärlig. Ja. Alltså Det syns på hela mig om jag inte gillar det. Ja, okay. Jag sa ju såhär, åh vad fint! Och han bara, ba, Okej okay, då, det var inte fint. Alltså. Men eh, vi är ganska skratta åt det idag. Ja. Och eh, ja, heja oss. Men han vet exakt vilken ring jag vill ha. Mm. Jag vill ha en sån ring med två droppar som är emot varandra. Den är ju Det. lite dyr. Ja. Men mm. man behöver ju inte köpa liksom, den nu. Man kan ju vänta lite. Ja. Mm. Man kan ju ha en sån här promise ring. Oh, det är den här energidrycken, sorry om jag rapar, att du en rapar del. Ja. Nej, jag tror det är den här koffein. Jag vet inte vad det är. Alltså, jag kan inte dricka energidryck. Det rör om i hela magen. På riktigt. Det här är ju tredje energidryck jag dricker i mitt liv. Det är helt sjukt att vi ja. får bevittna det. Ja, det är Blir du aldrig så uttråkad på jobbet? Alltså bara göra youtube videos varje dag? Nej, faktiskt inte. Det är, aldrig... alltså det, det är någonting jag sett, satt in i mig i huvudet. För att jag alltid ska komma ihåg anledningen till varför jag började med Youtube. Och det var för att jag tyckte det var så kul. Och då ska jag fortsätta tycka det är kul. Liksom. Alltså det det, det... gäller att göra roliga saker. Liksom, och, eh, typ tänka vad kanske folk tycker är kul att se men vad tycker jag är kul att göra. Och göra en mix av det. Liksom. Så att man liksom, har kul. Du har ju det är viktigt att ha kul. Många yngre följare skulle jag säga, Mer mm. än vad jag har. Mm. Det kan jag ju säga direkt. Så. Men känner du inte någon gång att du bara, nej men nu ska jag bara sluta göra det här, jag vill bara göra något annat content. Alltså jag vill bara göra någonting nytt. För du gör ju väldigt så här: alltså typ dina videos är ju verkligen en gård om video mm, så utmaning. Ja och... men typ, jag kan inte tänka mig att du skulle sitta ner och göra en mukbang. Nja, no, men det, jag vet inte, jag har inte Eller tänkt så. Långt. Ja. Men jag tror jag tycker det är kul att utmana mig själv att göra de här videorna. Alltså, för oh. att se det som liksom ett äventyr och så... Ja. Jag fattar. Det. Jag supportar dig dock. Och jag supportar dig. Ja oh, heja mig. Alla dagar i veckan. Då går vi vidare till mitt favoritsegment. Är det nu ska jag bli grillad? Och det kommer att lukta bränt. <laughs> ehm, gästerna oh. först. Ska jag börja? Ja oh. Okay. Jag ska bara hitta mitt. Har du dem i hjärnan eller? Jag har dem i hjärnan, i alla fall Aha. den första. För jag har, oh, jag har studerat, jag forskar, jag lyssnar på massa avsnitt för att komma på de ultimata frågorna till det här segmentet. Jag kan säga Moa Lindgren. Mm -hmm. Gör dig redo. För att bli grillad. Min första fråga. Jag har hört av en liten fågel viska i mitt öra här. En fråga till mig. Eh, det kanske inte är så grov, jag vet inte. Den, nej, den är inte grov alls egentligen, men... Nej, det var faktiskt inte grov alls. Men jag, jag kör den ändå, för det är intressant och jag blir nyfiken. Mm -hmm. Kan inte du läsa upp ditt senaste sms, som inte är jobbrelaterat? Jobbrelaterat? Absolut, det kan jag väl göra. Ja, det var inte jobbigt alls. Ja, okej, okay, mitt senaste sms. Och till vem? Okej okay, det här är spicy. <laughs> Vänta, ska jag säga vad jag har skickat eller vad de har skickat? Nej men jag kör båda två om du är sugen på det. Eh, nej. <laughs> nej? <laughs> Okej okay, mitt, ja. mitt senaste sms det ja. var till Bell, Alata Bell mm. på TikTok. Artisten som är missförstått. Jag skrev känner bara att han är en rövrumpa, Vad Var det för avsnittet med mig här? Om mig liksom. Ja ah, exakt, ah, exakt. Och då svarade hon, är så jävla trött på honom. V vem då? Då kör vem vi nästa vi fråga om? Vem då? Pratar vi om Gordon? Pratar vi om Mattias? Vem pratar vi? Pratar ah, det är någon om, av oss två. Vi kanske pratar om Lohan. Mm -hmm. ah, okay, ni som inte vet, ni kanske borde gå in och lyssna på Bell-avsnittet. Kanske ni kan få ett hum av vem. Det, mm, det är så om. alltså. Liten... Jag gör reklam för mina egna Ja avsnitt. men det är bra. Så ska äh, man göra. Äh, men jag svarade i alla fall på det. Ja det var jättebra. Så det gick ju bra. Då, ska jag, då är det min tur på dig Ska jag, jag ha då eller? <laughs> Nej. Jag var bara sugen att... <laughs> då behöver ingen um, Jag vet inte hur grov jag ska vara. Det är ju det. Men kör. Alltså ja. Jag 12 <laughs> Så att säga. Och jag, okay då. Det, jag är törstig. Så jag okay kan första i värsta om du ändå säger att det är så himla lugnt. Vad har du för Oj. Det går nog att räkna på en hand tror jag. Jag, jag, ingen... jag har hört som att lister hit och sånt där, att du har någon lista. Men jag kan säga att för mig, jag behöver ingen lista. Det räcker nog på en hand. Wow. Jag ser Men... upp till dig nu. Ser du upp till mig? Ja. Jag fick en helt annan bild av dig. Men <laughs> vad trodde du? Att jag skulle ha en typ så här... Alltså minst, minst ett av 4 papper med, och Det var så? Ja. Med Times New Roman 12 storlek? Nej, eh, 14. 14, okej. Okay. Ja. ja, nej, men det är ju på en hand, tror jag. Okej, okay, jag har inget mer. Det är, jag, blev, jag har aldrig varit med om det här. Jag blev så paff. Jag blev paff. Inga ord kommer ut ur min mun. Det, aldrig det är aldrig ser nästan lite innan. stolt ut. Typ. Jag, jag känner mig nästan... Men också att jag tror att jag är du. Jag bara, ah. <tryck> Så nu är jag med på det här. Så det du säger är min sanning. Wow. Ja. Eh... Nej, jag skojar. Jag med mig min pärm här. Den ligger här bakom. Okej, <laughs> okay, då, då är det din tur. Okay. Shit, vad bra svar! Var det bra? Ljuger du? Alltså om eh, det här? Ja. Min hand? Nej, nej. Alltså, det går att räkna på en hand. Okay. Mm. Moa Lindgren, är du törstig? Nej. För nu har det blivit dags att shotta. Vilken eller vem? Jag vet inte jag ska, vilket håll jag ska ta det här åt. Vem är den kändaste personen som har slidat in i din DM? Eller, jag tänkte, eller om jag skulle fråga vem är den kändaste du har slidat in i DM hos? Eller är det samma fråga? Ja, som men en fråga. Jag kan nog svara på båda tror jag. Ja. Den kändaste som jag har slidat in, han har typ 700 000 följare på instagram. Ja. Det är en musikproducent. Från här i Sverige? – Loll att Mattias också är det. Nej han är faktiskt inte från Sverige. Och det var för länge sen. Vi, alltså vi skrev ju. Alltså det mm. var inte som att jag bara såhär och sen blev jag ghostad. – Nej. Var det eh, du som började skriva? – Jag kan kolla. Stackars Mattias. Nej men alltså, ja, den, jag vet inte om du känner igen. Alltså jag så här. Jag vet inte om du vet som det där är. Nu, ska vi, nu läser vi här. Men du behöver ju inte säga namnet. Ska jag inte? Eller? Du frågade... Eller? Nej. Du frågade. nej! Nej men gud vad stelt. Inte... Vänta får jag se vad här... jag skriver? Nej, får jag se. Får jag se Okej, okay. ja men det... Ja, är det jag är är jag det? kan säga att han heter Benjamin. Ja. Det kan vi säga. Ja. Benjamin det är. Han har ju gjort låtar med... Alltså han... Vad heter han då? Skurt. Skurt. skurt så han med skurt, skurt med kepsen som snurrar en liten virvel på. Nej men vad heter han som rappar? <laughs> alltså men han som... Ja, han. Nej Just men det. han är så jättekänd. <laughs> oh my god. Vad fan heter han? Vänta jag måste hitta honom nu. Han som rappar? Kalifa. Um, we, mm. Har han gjort för. Aha. Och så har han gjort för... Uh, alltså massa. Uh. Massa som man vet, typ vem det är. Någon, ja, uh, whatever. Uh, men, men vad skrev du då när du Jag in? skrev så mycket som. Uh, ja, men jag skrev bara, åh, uh, nice, typ, hej. Skrev du, åh, uh. oh, nice, typ, hej? vad är det du skrev? <laughs> Och sen svarade han bara, hej, hej. Och sen, ja. Uh. Uh. <laughs> Vilken konversation. Uh. <laughs> Jättetråkig konversation. Anyways, moving on. Vem är den känslan som har slagit mitt i IM då? Vi mm. kan ju kolla här. Och kan man ställa in sånt eller? Om man går in sånt, på eller? DMS mm. så kan man ju kolla förfrågningar. Och så tar man toppförfrågningar. Jaha, kan man göra så? Då får man upp den som har mest följare. Ja, det var ju någon här. Jag har ingen aning om det här är. Vad heter den? Vad var Hej Moa. abo Han har 135 000 följare. Men alltså nej, det här är typ inga roliga. Det här, fast här är någon fotbollsspelare. Som är verifierad. Jag vet inte om... En du Vet du vem det här är? No. Va? Ingen aning. Ja. tråkigt Alltså basically. Alltså Ingen som man vet vem det är har ju gjort det. Varför skulle de göra det? Nej, jag bara, det var bara en, en liten... Tyvärr. Nej. Inga roliga. Nej, men jag, du, jag tycker du skötte det bra, du svarade. Så du slipper shotta eller? Ja. Fast så sa inte vad de hette. Jag kommer bli dödad. Vem vann good luck guys? Nu kommer jag behöva shota, för Jag får väl typ inte säga för avtalet. Alltså då kommer jag hamna i skiten. Om jag om säger. du säger till mig och, och kan vi blipa det. Eller om jag säger till lyssnarna men inte till dig. Jag det går ju inte! <laughs> Okej, okay. men jag kan säga så här. Den som vann... Eh. Känner jag dem. Om du känner dem? Ja. Ja, det är du säkert. Så... Nej, men jag säger inte mer än så. Jag tror jag tar min shot faktiskt. Jag är rädd att hamna i knipa här. Det... <laughs> men, eh. Jo, jag, på ett, jag, jag kan säga det på ett villkor. Mm -hmm. Att du... Eh betalar de avgifter som kommer om jag säger. Eh, så alltså, 200 000? Jag... Okej, det är det så? Har du kollat ja. i mitt kontrakt? Ja. Oj jag du hade allt. bra koll. Jag vet allt. Det är 200 000. Var är Men vad ta? ska jag shotta då? Nej vi behöver inte shotta. Jo jag, jag kan shotta. Nej alltså jag känner bara, vi har ju bytt koncept på podden. Det är ingen idé att shotta längre. Det var så... inte ens sån en alkohol. Hur ja. ska jag kunna shotta utan alkohol? Jag det fucking Etika Sprit med Marcus Dubois. Ja. Och då tänkte jag att det finns en gräns om vad man ska behöva alltså, tvinga en människa att göra. Du hade bra uttal på hans efternamn. Tack. Ja, du, du fick till det. Sa du fel eller? Nej. Okej okay, då. Okay. Du boy. Jag ser din fråga Felicia. Jag såg den nu. Vadå? Sitter min assistent och skickar frågor till dig? Ja. Men jag har två videos kvar. Eller vad säger jag? Säga, två videos. Okay. Två frågor. Okej, okay, jag måste... Vänta, för jag har ju den där. <laughs> hmm. Okej, okay. Moa Lindgren. Det sätter ett in namn Och säger hela namnet. Så här. Moa Tycker Lindgren. Ja. Jag ska ju byta snart. Ja, du tar eh, musch. Magn <laughs> Magnum Magnemi. <laughs> <laughs> Moa musch. Eh, vad var din ärliga åsikt om mig innan vi träffades? Oj. Jag trodde du var galen. Tror du det? Ja. Det är många som har sagt. Nej jag skojar. Nej, men alltså jag, jag måste tänka, när träffades vi första gången? Mm, ja, var det på Splay-eventet? Ja det var nog. Ja, Mickes talkshow tror jag vi ja. Du hade ju mött Viktor på några event innan också. Ja och sen... just det. Jag trodde ju att ni var samma person först. Det var ju ja. lite av mig. Jag träffade ju din bror Viktor ja. på ett Youtube-event. För länge sedan. Mer än ett år sedan nu. Och jag var helt säker på att det var du. Alltså inte för att jag, jag hade liksom inte så bra koll. Jag visste inte. Nej. Och sen så när jag såg nästa gång jag träffade dig, eller ja då träffade jag inte ens dig. Men när jag träffade dig i gången, då var ni två. Jag bara, vänta lite här nu. Är de två? För jag trodde direkt bara okej, okay, för jag kollade, var ganska mörkt, man såg inte. Jag bara okej, okay, whatever. Men nu jag tänker kommer jag ju på att jag hälsade ju på Viktors flickvän. Mm. Så då var det så här, okej, okay, jag skulle ha kopplat det, men de var inte med när ni filmade talkshowen. Så då var det så här, okej. Okay, Just så då träffade jag dig men sen efter det då pratade vi ju inte. Men när var första som vi pratade? Var det på sprayfesten? Ja, jag tror att det var på den festen. Ja, när Felicia tatuerade sig. Mm. Kommer ni i år? Det kommer jag ihåg. Kommer ni i år? Vi kommer, kommer du? Ja. Det var så kul, för då var ju du och Matte på och lite tillsammans Så mm. vi gick och pushade där och ni ringde varandra. Och... Så vi fick var... komma med från det. beginning. Liksom. Jag var full och galen som jag alltid är. Men, men jag är ganska bra tror jag. Det var så? Ja, alltså jag tycker du är normal. Tack. Det är en Vad Så det är ju det en, en... komplimang. Alltså, jag tycker jag du är rolig och så. Men sen så när jag såg dina videos. tänkte jag bara, Åh, herregud. Det här känns det här, är, det här känns vilt. Men sen fattade jag att det var inte för mig. Så ah. så, då var det så, okay. Att jag inte är för dig liksom. Nej, men, dina videos. <laughs> jag tänkte att dina videos kanske inte det som jag konsumerar. Nej. För jag tänkte typ att du skulle göra så här. jag vet inte, här, inte Mr Beast-videos. <laughs> så att ja, nej jag tyckte det var trevlig, snäll, Kul att höra. Tack. normal. Tack. Alltså, Tack så här, men alltså Philip Poon däremot, oh my god. Fick du någon god. Då, han, då? Snälla, en annan bild av honom eller vadå? Bitch. Va? Skoja Vadå? Filip. I love you. <laughs> ja men ni har inte beef har jag hört. Jag älskar Filip. Alltså vi har ingen beef längre. Vi har aldrig haft beef egentligen. Oh. Har du ätit bara... beef hemma hos honom? Den vi... är god oh. Den är riktigt kul. <laughs> vi, vi spelade ju in nyligen för några veckor sedan. Jag tror att det kommer att vara ute när det här släpps. Mm. Men då var vi på samma lag. Oh. Oh, det gick så bra. Vi var så duktiga. Helt sjukt. Älskar Filip Horn. Bästa ja, jag vet. Ja, till dig. Oh, Filip. Men jag hade ett bra intryck av dig i alla fall. Du ska du veta. Tack snälla. Det... Då är det min tur. Oh, nej. Säg en video på din Youtube som är fake. Fake? Någon video som du har gjort som bara. Den här, den här är fake. Jag fejkade det här. Eh, det Jag säger det här men jag menar inte. Mm -hmm. Typ jag körde hundra var, jag... men jag gjorde inte det. Jaha. Det, det som eh, jag ska säga nu. Det är tråkigt. Men. Nej, säg det inte. Någonting jag insett är att gör man sådana typer av videos som jag gör så är det, det, går, alltså, det, det är inte kul att fejka på riktigt. Alltså det mm. blir inte kul någonstans. Men du gör ju sådana här videos när typ, jag har inte så, jag bara sett väldigt mycket thumbnails, typ när Felicia lånar ditt kort. Mm. Går hon in och köper på typ Gucci? På ditt företagskort? Ja alltså hon får mitt kort på riktigt De får köpa vad hon vill. Men sen är det också lite för att jag vet att jag vågar lita på Felicia så att hon... Alltså, det, är ju, det är också lite så här: test och se, är hon eller inte? Oh my här, alltså, god! Alltså, det, men nej, alltså jag har aldrig fejkat. Det, det jag kan säga, som vi, vi gjorde i våran video, det man kan göra. Det är att, eh, typ thumbnail och så, alltså såhär. Alltså, så När steg räknar, då räknar man ihop våra steg och lägger det i thumbnailen. Oh. Alltså såhär, men fejka det gör jag inte för det blir, alltså det är inte kul någonstans. Så det är inte allting... kul för mig, det är inte kul för någon som tittar så... och det lyser igenom om man gör Kan inte du göra en sån video med mig? Ge dig kreditkort. Ah. Jag vet inte om jag hade vågat. Den där blicken säger alltid. Jag läser mellan raderna här nu och... du har lärt dig det nu. Mm. Under den här poddet. Jag såg hur du började smeka det där armstödet <laughs> samtidigt som du frågade frågan. Jag tänker bara, jag kan, jag kan ta det lite kort. Alltså det hade varit en bra video kan jag säga. Mm. Sen budgeten för dina videos. Jag vet inte, du har ganska hög budget ändå. Jag menar det är ju banger videos. Men jag tror att just den videon dina kommer videos kanske... Dina är banger. Det... Jag redigerar dem inte ens. Jag gjorde en oredigerad mukbang. Ja, det kan man en banger. Åh oh, herregud. Mukbang, ja. banger. I alla fall. Okej, okay, men det är bra. Mm. Ja, bra. Alltså, svar på frågan är nej, jag fejkar inte. för Jag vill inte, inte och det är inte kul, det är inte värt. Vad är det mesta du har fakturerat en månad? Oh, det är det värsta jag vet. Att prata om pengar. Mm. Det, det har alltid varit det. Det Vad känns det jobbigt? Mm, jag vet inte. Det är bara så i mig, typ, att jag typ inte gillar att prata om pengar så. Men eh, det... det... Jag, vet, alltså, jag tror, jag, tror jag, jag kommer behöva shotta, för jag vet inte. Det, det här... Det... Shotta! <laughs> Nej, du behöver inte. Det är långt. Jag förlåter dig. Är okej? Okay? Mm. Men är du öppen med pengarfrågor och sånt? Jag har faktiskt sagt nyligen i Mirabels Youtube-video mm. när hon intervjuade mig. Mm. Så sa jag faktiskt. Du sa då? Ja. Mm. Men du har inte sagt det på den här podden? Nej. Är det någon som har frågat? Ja, men då har jag att Jaha. Så är du är öppen för att svara den här gången, eller? Mm. <laughs> för det finns ändå ute där i, på internet. Det gör ju det. det finns ju men sånt där ändras ju hela tiden. Det är ju det. Mm. Du är en bra politiker där. <laughs> Okej, okay, vi, vi kör. Vi, det kommer bli långt avsett ändå. Och det har varit skitbra hittills. Kul, det, var det kul att vara här. Jag känner mig jättenöjd. Alltså, Vilken vi att tiden ära att få tiden vara det här. Det är går så fort när jag poddar. för att Man hinner inte prata om så mycket. Men alltså, vi har liksom spelat in i över en timme. Ja, jag har haft... in mig oftare. Jag, det, du får komma så här varje vecka. Ja, jag kan sitta på ett hörn tyst och bara... Ja. Har ni en egen mix, så kan jag du lägga in dina kommentarer. Ja. Mm. <laughs> Okej okay, hörni, det här var allt jag hade för dagens avsnitt. Eh, jag... varför säger jag hör eh, Hörni, det här var allt jag hade för dagens avsnitt. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Om ni lyssnar på Spotify, glöm inte just Femstjärnor. Det finns en ny uppdatering på Spotify där man kan kommentera poddavsnitt. Så det vill jag att ni gör. Kommentera vad ni tycker om dagens avsnitt och eh, lycka till i good luck guys. Tack snälla tack och för tack att, tack att du för kom. Hit. Det var en ära. Och till er som kollar på YouTube, glöm inte att gilla, prenumerera och eh, bli en del av familjen. Och sen så kommer mina biljetter till livepodden slash liveshowen släppas as soon as possible. Så jag kommer att, vara där. Ja, du kommer vara där. Alla, kom, alltså alla kommer vara ah. där. Det kommer bli så bra. Jag är så taggad. Tack för Men att Men tills dess så syns vi. Och eh, jag vet allt och det är allt jag vet. Med de orden och avslutar vi <laughs> den här podden. Tack för Hallå! att ni har lyssnat. Puss och kram. Hej då! Där fick du <det>, Joel. <laughs>